Ett annat trevligt inslag är att man lyser upp olika delar i båten som man tycker särskilt mycket om. Man kan alltså sätta läslampor som lyser upp kuddar. Man kan ha en power-LED-spotlight i taket som lyser upp kanske pentryt när man har dukat upp något vackert där. Eller även här på det här bordet så fungerar de power-LED-erna som redan sitter i taket för att skapa den här mysiga, varma atmosfären. Även som spotlight så kan man ha någonting vackert stående på bordet. Eller som bakom mig här, att man har en power-LED som lyser upp tavlan. Denna vackra tavla som då hade blivit mycket, mycket mörkare om man stänger av den än att man har den belyst. Det är att påpeka små detaljer som gör det stora vackra intrycket.